Och där kanske de nu, när det är främmet här som de sa här i världen i Småland. Det har kommit främmet till oss. Det blir räkräfsan idag. Med lite vitlök, curry, cayenne, tomatpuré och lite soja. Jättelätt gjort. Och lite lagom så här hett till det vita vinet. Ja, men nu vet du, är vi ju i Mörtfors här. Då måste man äta gott och dricka gott och sen dra en sjua på kvällen. Hur har du förberett dig nu inför den här intervjun som vi ska göra? Ja, jag har inte förberett mig någonting. Jag hoppas det låter lite bra. Jag är som jag är, tror du. Vi bodde i Sundström då, där vi var igår. Där du såg det igår, ja. Och sen så var min pappa här uppe i Torshult och hjälpte min farbror med skörden. Och då tog mamma sin cykel och trampade upp till honom. För hon visste att kom hon bara i närheten av mig så fick hon dit honom dit hon ville. Så jag har blivit till uppe i Torshult här. Så det tycker jag är jättekul att veta. Men det var ju, hon ville ju ha fler barn, men så var det inte tänkt. Det ville han inte ha. Det var dåliga tider och sätta barn till världen. Och egentligen skulle hon ha velat ha fler. Det var ju hemska tider på den tiden också. Och rädd att det inte skulle gå bra och så. Jag vet inte, men det hade hon säkert velat ha. För hon kom ju från en stor familj själv. Jag tror att det var, de tyckte det var rätt beslut att ha fler barn. Så pappa ville inte ha fler barn. Jag var ju hans prinsessa och jag älskade min pappa. Ja, han gjorde skidor åt mig när jag började bli 3-4 år. Så, trälaggar som jag åkte på och jag var med honom och i skogen och promenerade. Han var en jägare och så, mycket till skogen och fiskade gjorde vi också. Så jag gick alltid i hälarna. Och sen så lärde mamma mig, hon gå och hämta honom vid kaffe, när vi skulle ha kaffe. Och då sa jag, jaste dod pappa kommer att gicka tasse. Ja. Ja. Vet, han uppfostrade dig nästan som en pojk. Ja, det var nog närmast så, ja. Mm. Fast jag tyckte inte om, jag var med en gång han sköt en häger. Nej, nu säger jag fel, tjäder heter det. Så, som, och det tyckte jag inte om. Fast när han kom hem med hare och då sålde jag ju in och drog av skinnet på dem där. Och mamma hade han skjutit en räv till som de då gjorde i ordning som vackerbroar då. Och då ville jag ha en räv också. Och då hade han skjutit en ekorre och gå hem där. Och det ville jag inte ha. Jag ville ha en vedig räv, en sån här liten krypling. Spenderar du mycket tid med mamma också eller? Oh ja. På vad sätt? Ja, hon lekte, hon var duktig och berättade sagor. Sjunga kunde hon inte, för hon hade ingen röst. Så när hon skulle sjunga, då det tyckte jag inte om. För det lät så konstigt, det lät inte som det skulle göra. Och min pappa hade fin röst, han spelade munspel. Ja. Så vi bodde i Bjurvik och bodde vi lite stuga, Göte och jag med barnen som hade hyrt. Och då kom han in på min första och spelade Arholmavalsen, det kommer jag ihåg. Där stormar vänden, stilla stjärnor tänden, lyssnen till legenden om Arholma ö. När började du som barn eller ung få någon form av uppfattning, någon form av politisk uppfattning överhuvudtaget? Hör du, här nere var det ju stor skillnad. Mörtfors här, det var ett moderat samhälle. Men Solstadsröv och Blankaholm, det var ju rött. Och det var ju inte så vanligt här uppe. Här var de religiösa en stor del av människorna som bodde här. Och de var väl socialdemokrater då. Men Solstadsröv var rött då. För de fick ju kämpa. Jag tror de hade det bättre ställt här. Så det var aldrig någonsin som du funderade över sådana här saker som politik? Nej. Nej, det gjorde man inte. Inte som barn, inte som ungdom heller. Det var inte arrangerat. Och här är ju
kyrkligt område. Ja. Lyckades du undvika påverkan av det därifrån? Ja, det, nej, jag kände ingenting för det där. Jag konfirmerade så, det gjorde jag ju. Vi hade baptistkapellen och dit gick vi, för det var mest för att träffas. Och så tog de hit unga evangelister som spelade underbara frälsningssånger, och skulle de ju frälsa oss då. De lyckades inte med mig och vidare. Varför? Nej, dels hade jag väl pappa bakom där lite grann som kom och hämtade mig om det var för... Men jag vet inte, de andra de gick väl med i sin där uppe, men midsommarafton sen när jag var här uppe och dansade på banan och hade jättekul, då gick de utanför och suckade, så de kom över där också. Och jo, jag kommer ihåg att jag inte riktigt slut på en varning fick jag väl ifrån någon ungdomsrörelse. Jag hade varit på en lysningsväng här nere och dansat med min mamma. Hon skulle lära mig dansa. Så där fick vi påbackning för. Det fick man inte göra. Det var ju så smått. Det är så löjligt, så inte sant. Jag vet, jag trodde väl inte på det speciellt mycket, inte. Fast jag tror att jag var aftonbön, det trodde jag, för gjorde man på den tiden också. Det blir man lärd. Och sen att det viktigaste var att vara hyfsad mot vänner och kamrater och alla människor. För det är nog det finaste man kan lära ett barn, det tycker jag ju. Ta hänsyn. Hade det någon betydelse att en del var socialister, en del var religiösa och andra var inte när ni lekte och så vidare? Hur gick det ihop? Det gick ihop väldigt bra. Vi gick i samma skola och vi hade ju... Nej, det var aldrig några problem så. Jag hade väldigt mycket vänner här. Och vi sjöng väldigt mycket. Och jag tryckte på orgeln då, så sjöng vi. Och, ja, men de gick väl inte och dansade som... Utan då höll de sig därifrån. Medan jag tyckte det var jätteroligt. Så det var ingen mobbing? Nej, nej. Det var ett väldigt fint samhälle. Det var mycket, mycket fint att växa upp i, det bästa tänkbara. Det var Lönneberga. Ja. Absolut var det det. Ja. Och vad är det som gjorde det möjligt egentligen? Hur kommer det sig? Kanske för att vi inte hade... Att det var bara samhället. Det var inte mer... Det var inga, man kunde inte resa någonstans, åka någonstans. Men jag var ju alltid Lucia eftersom jag var lång och ljus. Och vi kom till Mistros ålderdomshem. Och det var en gammal tant där som tyckte att jag trodde att jag var ängel. Att det var Jesus och änglarna som kom för att skulle hämta henne. Och det tyckte jag kändes lite svårt. Liv i fantasi. Det är hemskt. Ja, men hon trodde det. Hon satt och såg saligt och helig och knäppte händer och trodde att nu kom Gud och skulle hämta henne, eller Jesus eller det var. Men det var ju vi som lucier. Och så kunde jag ju spela lite orgel, så jag fick ju spela Din klara sol går åter upp på morgon. Ja, det var ju så här att vi var många barn som skulle till skolan. Och så samlades vi allihopa, de kom bort ifrån den hela sidan här bort. Så samlades vi här nere i kröken och allihopa. Vi var väl en 15-20 stycken. Och sommaren var det jätteroligt, men vintern var ju mindre trevligt. Och var det allt för ruggigt så hade jag min farbror här uppe i Torshult. Och då tog han fram sin släde och hästen och körde oss till skolan. Mm, det är inte dåligt. Och när vi väl kom dit så var det ju uppvärmt, men det fanns ju ingen, inte elektriskt ljus. Utan det var fotogenlampor som hängde i taket. Och så var det en stor kamin i själva avklädningsrummet, som vi sa då. Och så fanns någonstans att dricka, som var upphängt med vatten i då. Så ingen rinnande vatten fanns där. Sen satt vi runt där och tuggade våra smörgåsar och drack vår mjölk.
Och sen så hade vi lektion och det var fotogenlampor hela tiden. Vintern var det mörkt. Och ovanpå första, andra var det väl, eller tredje också kanske, vi gick på lågstadiet, hade en fröken som vi älskade då. Så hade vi en Maje sen som till sexan. Sen var det slut. Så, och sen så skulle man hem igen och det var ju också lika roligt. Och skulle man prova alla nattisar om man får vintern, och jag kom alltid hem våt om fötterna. De andra klarade sig, men jag var i. Varför då? Jag skulle pröva isen. Och det gick att gå på. Ofta gick det inte att göra det. Ja, men jag, vad ska säga mer? Dass ute förstås, ett dass med 5-6 hål i. Så det gick man ju tillsammans och satt där. Och var det riktigt illa så var killarna bakom och kastade sten på. Åtminstone i själva väggen bakom, för de kom ju inte in där. Inte. Sen har jag en rolig historia. Men i alla fall så var det här nere på bron i Mörtfors. Jag hade varit, och så gick jag och en kamrat på Åbron. Och jag såg vi en vacker burk. Den skulle vi plocka upp, tyckte vi, när det blir sommar. Så jag gick först. Men när vi kom så här, var så här mycket. Detta var i mars. Och flöde ordentligt. Då ramlade jag rakt ner i ån där, förstår du. Och där virvlade jag omkring. Virvlarna gick så här i den dammen. Och jag kunde inte simma då. Men en skomakare i lilla stugan såg mig och han kunde inte simma. Men han rusade över bron till smeden. Smen säger vi här nere. Och smen han hoppade ur sina träskor och hoppade i, dök i och plockade upp mig. Och pappa och mamma de anade någonting för de kom rusande ner. Och pappa tömde i mig någon konstig stark dryck. Som jag alltså hickade av. Men i alla fall så när jag kom till skolan dagen därpå, då var jag stor. Fröken i morgonbönen tackade Gud för att jag var med. Då kände jag mig, förstår du, riktigt, riktigt. Då kände jag mig riktigt, vad säger man? Ja, speciell. Speciell, ja just det. Jag var lite speciell. Det här låter ju som någon slags tomtebolycka, var det det? Ja, det tror jag. Alla hade väl... Mer eller mindre, det fanns väl en del som hade svårt för det där. Så då var vi nog inte så snälla alla gånger, utan vi skrattade åt dem när vi skulle försöka. Ungar är ju sådana. Men alla trivdes och hemskt omtänksam fröken hade vi. Det var väl kanske ibland när vi som var lite största av oss tryckte ner dem. Det har alltid varit så. Och det skäms man ju för idag. Ja, jag var nog en ganska mycket ledare, ska man säga. Jag hittade på... Mycket bus åtminstone när vi skulle gå hem från skolan. Men samtidigt så, ja, läxor och sånt där, det gjorde man ju. Och så lekte jag ju alltid upp i Torshult här. Jag var enda barnet och där var de 5-6 stycken och det var ju roligt. Så gick vi ut med kossorna när de skulle ut och så klädde vi av oss nakna. När vi kom bort i skogen lite grann så lekte vi att vi var vilda. Det är bra. Ja, och skulle man rida och jag red... Redan en gång, jag kan ju inte rida. Men jag kom upp på en häst i alla fall. Men så skulle vi till vatten, en utebassäng med vatten. Och när jag kom dit, då sträckte hästen sig ner och så vad hände? Jag åkte över huvudet på hästen och ramlade i. Ja, mamma tog sig nog för pannan många gånger. Det var jag hittade på. Och sen på sommaren, vi flickor när vi var tonåring, vi hade börjat lära oss, försöka lära oss dansa då. Då hade vi en resegrammofon, du vet, där Kalle Jolavoy var nu. Och så gick man upp till vår gamla dansbas och där dansade vi då. Pojkarna stod runt omkring och tittade på, de var ju blyga, men vi flickor vi lärde oss att dansa där uppe. Det var ju också, det var ju roligt. Och vi var nog inte så tidiga med pojkar här. Det var vi inte. Och pojkarna var ju dessutom tröga och lära sig dansa. De ville inte och stod ju där bara. Okay. Och vi försökte få dem med, men de var ju... Det är klart att man gick hem, men jag tror det kom inte till en pussens gång. Det gjorde det aldrig. För visst var man kär inom då och då, som man till hemlighet. Det, så var det ju. Varför flyttade du härifrån då? Det var min mamma som puttade på mig att jag skulle lära mig. Jag skulle ha ett yrke.
Och det gjorde nog ont både i henne och pappa. Och sen så när jag reste till Stockholm. Och så när jag ringde hem, då passade jag alltid på när klockan skulle slå hemma. Här i Mörtfors då. För då ville jag höra klockan samtidigt som jag pratade med dem. Så då längtade jag efter dem naturligtvis. Och det var ju kanske bara en gång om året man kom hem då, 14 dagar. Ja, det var i Stockholm. Jag kom dit när jag var 18 år. Jag kom dit för att gå sällskapet barnavård och en utbildning till barnsköterskor. Jag visste från början vad jag ville bli. Jag ville pyssla med barn. Det var det viktigaste. Karin Dahlberg här, hon var väninna. Så hon ringde till Helene Marell och frågade henne, måste du verkligen ha... Hon sa syster på den tiden, syster Ulla. Och jag hade just sagt upp mig då för att jag ville inte stan. Jag ville inte gå till Danderyd Klingsta park längre. Det tyckte jag hade gjort färdigt här då. Så att då kom jag till Anders, som han hette, som är 70 år nu. Han bodde här på det här kollektivet som jag bodde också på Vänerbergsgatan. Och varje onsdag var jag ledig på eftermiddagen. Och då stod han inne på salen som han tillhörde den gruppen då och frågade, är du ledig? Vad är det för dag idag? Ja, det är onsdag. Är du ledig då? Ja, då är jag ledig. Vad ska vi göra då? Så han var med mig när jag var ledig också. Ja, vi har i alla fall hållit ihop hela livet. Han är nu pensionerad hjärtläkare, hjärtspecialist. Och då säger hans fru, ja, det är nog visst när han pratar om dig. Det är nog visst, jag. Du förstår att han... Ja, han var med hit hem, så då sa de ju här hemma, handlarna här nere, att det begriper vem den där ungen är. Det var ju min, trodde de. Och sen så senare, jag menar till slut, förr eller senare så fick man ju en pojkvän eller en flickvän. Ja. Hur gick det till? Ja, jag hade väl en pojke på gång upp i Älvkarleby. Som jag var väldigt förtjust i. Ingenjörstrupperna låg, de byggde broar. Så där var jag på somrarna med den pojken jag skött som jag talat om. Och där var det ju dans på Lilla Laxön varje lördag eller fredag eller lördag vad det var. Så där var jag väldigt förtjust och han i mig. Men så var det så där att han krånglade. Han hade en annan flicka då som han inte kunde göra slut med. Men det var hon som hotade med... Hoppa i sjön, ja. Ja, och det gjorde Götes tjej också som han hade, Västerbron. Men det struntade han i då. Ja, lite äventyr ska det vara. Och sen så sa Karin, heter hon, som jag var hos då, att gå nu ut med den trevliga Göte som ringer. Sitt inte hemma och gnäll. Gå ut med den trevliga pojken som ringer här. Så gick jag ut med Göte då. Så vi gick på Flammans bio på Fridhemsplan. Och såg en film. Och jag hade en ny dräkt. Och han hade köpt en Tarragona åt mig. En choklad. Och den smälte gick där på mig. Men han fick väl kämpa ett tag också. Och samtidigt så kom den andra pojken tillbaka, men då hade han gjort slut med sin flicka. Men då satt jag där med två stycken plötsligt. Och det var inget att göra åt det. Men jag valde Göte. Hur gammal var du då? Jag var nog 24 år. Och han kunde spela piano så fint och jag kunde sjunga ganska bra. Så vi förenades över ett piano. Jag tyckte kanske ibland han var lite tillbakadragen så där, men väldigt snäll och fin, men jag ville lite mer stunds. Men så där är det. Sen var jag hemma när vi fick ju tre barn då när vi var gifta. Och så då var jag hemma för jag tänkte jag vill inte ha mina barn på dagis och gå bort och sköta andra barn. Och då fanns det var att knipa ihop då och ta i plånboken ordentligt och vi var hemma. Men det ser man nu på pension och det var ju dumt kanske. Men de ville ju inte vara på dagis heller. För vi var många mammor där ute på vårt område vi bodde som var hemma med sina barn. Det var ett fåtal som lämnade dem. Det var så, vi stannade hemma och så hade man ju huset fullt sen när man hade bakat bullar. Och så var det väldigt samlingsplats. Ja. Hade ett piano och de älskade när jag spelade för dem och de sjöng. Så den tiden var en bra tid för dig? Ja, jag har haft en bra tid hela tiden.
Har du haft någon dålig tid som du kan minnas egentligen? Nej. Har ju alla liksom någon gång? Ja, det är klart att man har. Men det var väl egentligen för en idiot fick sin första infarkt. Mm. Och då var han ju 50 år. Och det var ju en väldigt jobbig sak, därför att han förändrades ju fullständigt. Han orkade ju inte med, han var ju väldigt nere både kroppligt och själsligt. Så det var det jobbigaste. Och sen så har jag blivit tillfrågad. Om jag kunde inte komma till skolan, då kan inte du som komma och ta, och det är så ont om folk nu. Så jag kom ju dit till Gubbängens skola då. Jag hade en hjälpklass först, och det var inte lättast. Men då sätta mig på dessutom. Men jag tror att jag hade sinne för det, så det gick bra i alla fall. Sen jobbade jag och så fortsatte jag med det. Ända till jag en vacker dag kom in på lärarhögskolan och gick där under utbildning då, så jag visste att jag kunde det här, redan kunde. Jag tycker den är änglalik. De är så fantastiska. De är ju tvillingar och har legat tillsammans hela tiden. Och så fortsätter de ju med det ett bra tag. Sen brukar de utvecklas åt olika håll. Men jag tycker den är sakral, kanske man kan säga. Att den är sagolik, vacker. Ja, titta, vem är det då? Vem är det? Och vem är det? Hur? Vart tar alla vackra flickor vägen? Var kommer alla gamla fula kärringar ifrån? Precis. Vad hände? Vad hände? Ja, det vet jag. Det där kallar jag för dagens text. Jag har ju så många, förstår du. Jag har ju jättemånga barnbarn och barnbarnsbarn. Det uppfyller. Kan du namnen på alla? Ja. Men jag vill inte. Nej. Men jag ligger ibland på kvällarna och går igenom och tänker igenom de alla barn och räknar ut hur många det är. Så kommer jag att glömma det sen. Men... Hur känns det att få så stor familj? Bara direkt ifrån dig själv? Och... Ja, det är underbart. Det är himla roligt. Varför? Ja, men det ger ju en känsla så i hjärtat. Då blir man ju varm när man ser på dem. Och när de kommer här, de är ju tokiga efter katten. Och då är allergisk, men de sover i tält då för att är ute. Men de har svårt att komma hit, han får svåra besvär. Men de andra, det är ju Smulan som hon heter. Hon har flyttat hit till mig förresten. Ja, hon nu var hos Elisabeth i alla herrans år. Och sen hon är ganska gammal nu, men sen jag har ju varit där, hon har ju sett den många gånger naturligtvis. Men sen efter någon vecka, två veckor sedan, så bara kom hon hit, sen gick hon inte hem. Där hon bor här nu, och hon tror att hon ska göra vad hon vill här precis. Kattfan säger jag ibland, men det var en kissemissa. Hon är lite tuff. Ja, men hon är så rolig, hon är så klok. Vad är det här? Det är Björns bröd. Björns bröd. Goda, goda bröd som jag äter alldeles för mycket av när han kommer hit. Det är himla gott. Ni vill gifta oss. Det här är... Ja, blomma i håret. Och jag ville inte ha något kyrkbröllop. Jag tyckte nej, det ville jag inte ha. Så vi vigdes hos prästen och så var det en liten middag hemma hos svärfar och svärmor då. Mm. Ja, det är ute på Blid i vår gamla stuga som brann sen, men de byggde upp en ny. Och det är en god vän, Rune, en stor poliskommissarie i Resi. Han intog alltid sin plats när vi var på teatern mot en vägg och spelade och ögon och gick bara så här på dem. Humor till max, humor till max. Det är vårt första barnbarn, Johan. Och sen är det Götre på fjärden utanför. Var? Vride. Ja, visst, det var paradiset. Eller han kom ju och hämtade mig i skolan då på... Och då stod han och trampade. Innan skolan så stod han ut och väntade. Och han laddat bilen och packat allting och så direkt till Blidö. Vi var väldigt, väldigt förtjusta. Vi hade så roligt. Vänner och fiska och bär och svamp. Och... Ja, det är jag. Men var är det någonstans? Skidor.
skidor? Ja, då är det väl uppe i, då är det uppe i Dalarna då, i Kullsbjörken. Skridskor och skidor, men skidor åkte vi upp på lovet till Kullsbjörken där Kattis sen hamnade som sommarpiga. Ja. Och häst fanns ju också naturligtvis där då. Och Martin som hon fyllde i hälarna. Och Hanna lagade mat, god mat. Och vi festade, vi familjer, vi var, kände ju varandra år efter år efter år. Kom tillbaka och det var mycket, mycket fint. Trevligt. Ja, väldigt. Hade vi en gammal bil, en gammal DKV förstår du, som vi barna kallar för skruttan. Men den hade vi där och den frös ju. Någon gång vi åkte upp så vi fick komma in till en verkstad och fick tina upp den. Ungarna hade filtar på oss och satt den bakom. Det var en familj som är riktigt, det var kul, det var roligt. Det är Gullefjun. Lilla Gullefjun. Vem är det? Katti. Hon var lite, jag hade hoppats att hon skulle bli rödhårig, men det blev hon inte. Men hon var lite skiftad. Göte var svagt rödhårig. Men jag fixade henne först och trodde att han skulle bli en liten rödhårig unge. Så hon fick heta Gullefjun. Med mjuka silkrin. Det är min pappa som tar i ekan upp här i sjön. Ska väl ut och ta upp nätena eller något sånt där. Det här. Bjurvik här utanför strax. Öster här om. Vi bodde där uppe då. Var det någon hobby eller yrke? Nej, det var hobby. Ja. Han fiskade, jagade och fiskade. Det var hans hobby. Ja. Naturen och var ute. Var din pappa lika snäll med barnen som Göte? Ja, ja, det var han. Han väntade ju på en pojke. Han hade ju inte fått någon, så det var ju lite dåligt. Och så sa jag då, mamma var liten och rund och jag skulle bli stor och lång som pappa. Och det blev jag ju också. Stor och lång som pappa. Jag längtar efter att få se mitt lilla färgade barnbarn. Jaha. Barn. Det skulle ju vara roligt. Ja, just det. Ronja Rövardotter med bruna ögon. Det skulle, jag har alltid drömt om en brunögd unge. Och jag kan inte komma över den här frisyren. Nej. Vad är det här för något? Det kan man fråga sig. Det är Eva, ser du väl? I Edens lustgård. Hon håller på att ska ha äpplet i Adam. Det är det. Ja, det är min älskade dotter Kattis bredvid Moraklockan och Pierre Olofssons tavla. Studentexamen, förstås. Ja, det är de unga Björn och Kattis. Björn med skägg och långt hår. Du förstår, när han kom hem till oss första gången de kom hem, då hade vi gäster hemma och vi satt åt middag. Så ringde på dörren. Och i trappan stod Katti med klatt led och nedanför Björn med sitt varma leende. Du vet hur Björn led. Nej, vi hade mycket tavlor. Ja, men jag tror att det där är ett tillfälle när vi hade... Det var konstföreningen som ville ställa ut i hemmiljö. Och så fick Östberga då var nybyggt område. Och så kom folk dit och fick och titta på den där konsten. Och vi bodde på Stamgatan, det var HSB. Vi bodde en liten tvåa förut med tre barn och tre trappor upp. Med tre trappor. Så då Götes pappa och mamma köpte den där lägenheten åt oss på HSB. Och där blev ju en fantastisk uppväxt för barnen. För familjerna kände ju varandra. Och vi mammor var hemma när barnen var små. Speciellt när man hade tre stycken då på några år. Precis. Ja. Det är Elisabeth och mamman där, ja. Draperiet kommer jag ihåg. Frisyrerna ändrades undan för undan. Och vad söt hon är. Nej, det är klart att det är plågsamt när det sätter igång. Gnid för fan, sa jag, skrek jag till Göte när han masserade mig på rygg. Men så kom det då en ung och sen var det glömt. Ja, det är farmor. Götes mamma som älskade oss allihopa. Hon var en väldigt underbar människa, snäll och fin. Hur gick det till när du introducerades till hans familj? Ja, vi träffades ute i Bromma. Då skulle jag gå dit för det var en kusin till min pappa där som fyllde år. Och då kom Göte, för på andra sidan
Då kom Göte och hans mamma och pappa också där då. Så där träffades vi. Och jag blev fascinerad av hans händer. Och han spelade piano, fiolin och sånt där. Ja, det var på fjällstugan uppe i Dalarna någonstans. Vi var ute och åkte skidor, vi sportade väldigt mycket. Det känner jag mycket väl igen. Det ser ju rart ut. Det är jag det. Och ska ut för Vålådalen eller var det är någonstans. Vad står det där? Det är väl, står väl Strandbaden, Åstorp. Göte hade en kusin som bodde här nere som, i Falsterbo hade de sommarställe. Mm. Så där var vi då. Julen 1946. Mm. Och du har fått tag i gitarren också. Är det hemma hos farmor och farfar. Och då var väl att spela och sjunga lite grann också då. Kaggeholm hade den här Karin sommarställe då som Anders mamma. Och där var vi väldigt ofta. Och då åkte man buss ut och så var det över på en ö där. Väldigt vacker skärgård. Så simmade, hoppade i som vi var. Ni var ju så aktiva, du och Göte. Ja. Och så, man undrar, hade ni någonsin tid att arbeta? Det gjorde vi. Vi hade våra jobb att sköta. Men det var ju helger så där, så man, vi var alltid igång på någonting. Åkte skidor och åkte ut och lida och i skogarna. Och. Det är min mamma. Det är Bjurvik här uppe. Det är en stor gård och så det där var en bostad för de som jobbade. Men då så flyttade mamma och pappa dit för de bodde väl i en villa som såldes här nere. Och så blev de uppsagda om tanten skulle ha hela huset då. Annars bodde vi i Mörtfors här. Men vi hade inte eget hus då på den tiden. Så det här var dina föräldrar ja, bodde i detta hus? Ja, just det. Okay. Och där älskade barnen var. Det finns ju lagård och så var det ån nere eller vattnet nedanför. Älskade vara i Bjurvik. Och stora köket kallar de själva herrgårdsbygden där. Då där var de ju ofta inne och fick hjälpa till och var med på allt som hände i där. De var riktigt så där stormförälskade i Bjurvik. Men och, så de bodde inte där så länge eller? Ja, det var ganska länge. Det var typ ja. Pappa gick bort på ett tragiskt sätt. Ja. Och då så flyttade mamma ner till samhället och sen köpte vi tillbaka Haga som Elisabeth bor i nu. Där är vi ute på en picknick tydligen. Det är någon vi cyklade på västkusten. Vi cyklade mycket. Vi hade tog väl till Uddevalla tog vi väl tåg eller vi kom dit. Men sen bodde vi ju i tält. Och då hade vi tält alltså var korna gick utanför vi kom dit. Det regnade och var tråkigt. En lastbil stannade och frågade om vi ville åka med. Och sen åkte vi med till fram till där vi skulle stanna. Och där bara slog vi upp tältet och dagen därpå det stod det här vilar den och den. Men det var inte en kyrkogård men det var en gravsten som var kasserad. Och där satt vi inne och tände ljus. Jag önskar er all lycka. Och framförallt önskar jag er att ni är ordentliga, inte går in på några knarkvägar och inte lite vin då. Det får man när man blir vuxen och det är väldigt gott men så ung tycker jag nog man ska skippa det. Men just det, var rädda om er, skulle jag säga. Ärliga, raka. Låt aldrig någon somna som är ledsen, utan trösta först. Så de kommer i lugn och ro, så har jag gjort. Usch, nu blir jag ju rörd nästan. Ja. Och trygghet är ju det förnämsta som barn ska ha. Alltid känna sig säker på en mamma och pappa som finns där bredvid dem. Jag är som jag är, tror du.